Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company. Ja, vi står här med Albin Selin som precis avslutat träningen. Hur var den idag? Den var väldigt bra. Vi har sett video och gått igenom lite små detaljer, så vi börjar bli redo. Ystad på torsdag. Stämmer. En kul bortamatch. Det väntas minst 2 fulla bussar ner till Ystad. Vi vet att mängder av supportrar brukar åka ner. Är det en av de roligaste bortamatcherna? Jo, men det är det. De här derbyna är roliga, och speciellt när vi får med mycket folk ner. Alltså, du säger själv 2 bussar och säkert lite privat också, så det blir bra tryck. Mattias och så var med lite grann idag. Marcus är borta. Vi har klarat oss bra utan dem. Vunnit 2 raka mot Malmö och spelat bra handboll. Hur känns det då? Nej, men när någon faller väck, det är ändå 2 bra spelare som inte har varit med, så får Anna gå i bräschen, och Klöve och Filip och de som kommit in och har gjort det jättebra. Så det är så, när någon faller väck så får någon annan kliva fram, och vi har så bra lag och så bred trupp, så det är vi inte oroliga för, även fast 2 bra spelare saknas. Vi tittar ju mycket tabell. Hur gör ni det? Alltså, tittar man tabellen, har man koll liksom? Det är klart man har lite, men det är en extremt viktig match. Det handlar ju om att få hemmaplansfördel vi vill ju jaga en hemmaplansfördel i alla fall, inte handlar om det, men vi vill ju ha det. Ni vet väl om läget? Ja, såklart vet vi om läget, men just nu handlar det om att bygga ett bra självförtroende inför slutspel, vad som kommer skall. Vi vill hitta ett bra flow i laget och med självförtroende och allt. Men såklart vet man läget i tabellen, och såklart så är en hemmaplansfördel viktigt för oss och klubben, så såklart kämpar vi för det. Ystad, vad ska vi se upp med? Nej, men det är väl nog det laget som är formstarkast egentligen. Fick dock stryk mot Sävehof sist, men ett jättebra lag, bra spelare, Elliot har kommit tillbaka nu också, så ett jättebra lag, men vi känner också att vi är på gång och kommer ner helt taggade och vill verkligen visa att vi vill upp i tabellen och spela bra handboll. Är det något specifikt som ni har tittat på nu? Jag tänker, de började säsongen dåligt och sen, som du säger, det är ett formstarkt lag. Vad är det liksom som, vad är skillnaden i Ystad? Alltså, vad har ni tittat på som gör att de är bra nu? Nej, men de har väl egentligen kört samma spel, det är inte konstigt än så, men jag har fått upp ett självförtroende, och då så flyter det oftast på när man får lite resultat med sig, och vi har bra koll på dem, de har bra koll på oss, så det handlar om att få rätt träff och små detaljer som man hela tiden jobbar på, så får vi träff på det vi pratar om och kommer upp i nivå, så kommer det bli en rolig kväll nere i Ystad på torsdag. Det låter härligt. Tack så mycket, Albin, och så kör hårt på torsdag. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company.